Att försäkra din inkomst borde vara lika självklart som att försäkra ditt hem, din bil eller ditt husdjur. En inkomstförsäkring är ett enkelt sätt att säkra din privatekonomi om du skulle förlora jobbet. Den kompletterar A-kassan och gör att du kan få upp till 80% av din lön. Om du har en lön på 50 000 kronor i månaden före skatt får du 13 600 kronor mer per månad än om du bara haft ersättning från A-kassan. Det beror på att A-kassan endast betalar ut 80% av lönen upp till ett maxtak på 33 000 kronor per månad. En lön de flesta akademiker får redan de första åren i karriären. Därför är det klokt att vara medlem i Akavia, för då ingår vår inkomstförsäkring. Du behöver vara medlem i 12 månader både i Akavia och i akademikernas A-kassa för att försäkringen ska gälla. Bli medlem och trygga din ekonomi. Akavia, fackförbundet för akademiker.